Johan, berätta lite om hur läget är efter allt som har hänt som de flesta känner till idag. Ja, det har ju varit lite upp och ner. Jag har inte kunnat träna riktigt som det är, men det är skönt när jag får komma igång igen med träningen ordentligt i klubblaget. Det är ganska skönt. Jag hade mina första 80 minuter nu i helgen. Ligger lite efter träningen, så är det. Hur mycket fokus har du haft för fotbollen egentligen på senare tid? Ja, det har alla varit. Fokusen har kommit mer och mer, eller man säger. Det som jag har sagt, jag har valt att inte prata så mycket om det just nu. Jag kommer göra det lite längre fram, men jag är glad att jag får komma tillbaka till fotbollen igen och tänka på lite andra saker. Jag har mycket betyder fotbollen då, känner du liksom i sån här? Nej, väldigt mycket. Det gör det absolut. Att få träffa laget och få stöttningen och allt som är runt omkring. Och klubben har ju varit fantastisk också och gett mig den tid jag behövt. Och likadant, fansen har stått bakom mig också väldigt bra. Du valde ju att, så att säga, komma hem till Danmark, om man vill säga så. Mm. Varför gjorde du det valet? Vad var det som var avgörande? Nej, men det kändes rätt i tiden. Gjorde det verkligen. Och plus att de har något intressant på gång. De har en satsning efter att ha haft lite några år som inte har gått riktigt så bra. Som har fått ändrat styrelsen och fått in lite pengar. Och de har en satsning på unga spelare, men de vill också ha några rutinerade rävar som ska kunna styra upp det. Så att det känns intressant, gjorde det. Vad säger man annars i Danmark om att de två chanserna man hade till Champions League misslyckades och så gick ett svenskt lag vidare då till Champions League? Har du varit någon snack överhuvudtaget om det? Ska vara helt ärlig så läser inte jag tidningarna så mycket, så jag vet faktiskt inte. Men du pratar väl med din lagkamrat? Ja, nej. Nej, inte om det pratade vi absolut inte, självklart. Så de tyckte de var jättetråkigt och var väldigt många som var väldigt, väldigt glada att Malmö och Sverige... Ja, och inte FCK, men... Ja, nej, det hade de nog sett också, att de hade gått vidare. Men att det var ett skandinaviskt lag som, liksom, som tog sig vidare, det var möjligt. Och plus att svensk fotboll är på gång igen, så det var roligt. Läser du inte tidningar? Nej, inte så ofta faktiskt, inte. Jag tror det var sånt man bara sa. Nej, faktiskt inte. Jag läser väldigt, väldigt lite, jag faktiskt. Men du menar danskat, är extra blädet och sånt? Är det det du inte lär mig? Nej, det är nog en större del av journalistiken, eller man säger, alla de här tidningarna. Lycka till nu, hoppas det går bra. Tack så mycket. Tack.